Tja allihopa och välkomna till Gaminggrannar. Ja, då är vi inne på 2017. Och den här videon är väl inte såhär jätterolig att göra kanske. Det är väl den tråkigaste videon vi har gjort. Ja, vi brukar vara ganska happy annars. Men ja. Idag kanske vi blir lite... Ja, sentimentala. Ja, precis. Ja, men vi kände förra året, vi la väl kanske inte ut lika mycket video som vi brukar. Kanske ni märkte. Det kom väldigt sporadiskt. Helt plötsligt hade vi 4 videos på 2 veckor. Och sen kom det inte en video på en vecka liksom. Eller på en månad. Det har ju blivit svårare för oss att få till framförallt tiden med videos. Vi bor längre ifrån varandra numera. Sen vi flyttat till hus. Det är inte lika enkelt som när vi bodde verkligen... I början var vi verkligen grannar. Så vi kunde bara springa över till varandra och spela in saker. Vi har ju hållit på med det här nu. Ja, i mars är det ju 7 år. Precis. Och tänker man själv tillbaka 7 år. Shit, vad ung man var. och vad konstigt man tänkte med vissa saker. Ja, alltså vissa videos är så dåliga i början. Men det är ju en del av processen att lära sig. Precis, liksom. Ja. Men det är väl egentligen vill säga med den här videon är att tyvärr kommer vi kanske trappa ner lite ytterligare inför 2017. Jag och David har ju barn. Vi har ett till barn. Yay! Som kommer komma i sommar. Och det innebär ju ännu mindre tid. Ja, så det, man har inte mycket tid över och den... Nu vill jag inte uppta för tråkigt, men den tiden man har vill man kunna hinna spela spel också. Och inte känna det här kravet på att lägga ut videos och sådär som inte... Det blir framtvingat liksom. För det är det. Vi har ju snackat med... Det finns flera butiker vi vill åka till. Ja, det finns hur mycket samlare som helst vi vill åka till. Det, men vi har inte tid. Jag har 100 videos så jag skulle kunna göra så här liksom. Men... Det blir ju också en inre stress för oss, för vi har så mycket idéer. Alltså musikvideos, vi har börjat sätta oss och börjat skriva texter ibland. Ja, du David och... Vi har pratat workout-videos, flera bakvideos. Alltså självklart spelsamlarbesök. Och, alltså, det finns så mycket vi vill göra men vi har inte tiden och då blir det nästan lite frustrerande liksom, också för oss. Det skulle vara om man hade det som heltidsjobb. Ja, självklart kommer vi fortsätta åka på mässor. Ja, gud, Så att nu härnäst. Ja, nu ska vi se. Det är mycket nu snart. Retrogathering 4 februari tror jag. Västerås som vanligt. Sen har Örebro en riktigt grym grej som måste promota för. Det är nördmarknad. Med leksaker, tv-spel, allt som är nördigt egentligen. Precis. Den som var i höstas som kommer tillbaka. Ja, precis. Fast det är ännu större. Men nu är det bara hela det. Hela lokalen bara. Så det är retromarknad med bara nördprylar liksom. Och det är den 1 april. Precis. Och där kommer vi stå med 2 bord och stå och sälja och snacka. Så att, och självklart är ju retrospelsmässan tillbaka. Mm. Ja, och det kan man inte missa. Och det är 29 april. Ny lokal i Göteborg. Så att, Jag är ju bara glad Aran blir. Ja, men sen, det är en tråkig video och jag hoppas ni kan förstå oss att vi väljer att trappa ner ganska väsentligt egentligen. Men självklart kommer vår kanal ligga kvar så ni kan se alla goda gamla godingar. Alltså, det kommer ju säkert komma någon video då, men räkna inte med. Nej, precis. Det kommer komma videos någon gång då, precis. Men vi vet inte när. Nej, men precis. Sen kommer ju vår Instagram leva vidare. Den är inte så tidskrävande liksom. Nej. Hiro fortsätter ju med Max HP. Ja, precis. Samma som Peter. Precis, jag har min Let's Play-kanal. Och vi har börjat med Facecam i år. Så saknar man mitt ansikte så finns det ju så finns han där också. Vi lägger en länk här under till Max HP också. Ja, men precis. Så att, vi kommer ju ändå finnas lite... Ja, här var. Ja. Liksom, precis. Vi är ju ändå gaminggrannar liksom. Ja. Försvinner ju inte. Vi försvinner aldrig. Nej, vi slipper. Aran tar över om 20 år. Har den lagts upp på internet en gång så stannar det på internet. Exakt. Så enkelt är det. Nej, men vi vill avsluta den här videon. För det är ju inte ett avslut så på Gaminggrannar. Det är ett avslut på videon. Med att säga liksom, tack till alla. Och alla kommentarer, all pepp. Vi har ju fått så otroligt mycket positivitet. Hela tiden vi har hållit på. Ja, det är inte många som har trollat oss inte. Nej, men inte tack för att vi har haft så mycket bra feedback från alla. Ja, men det är därför vi har fortsatt och det är därför vi vill fortsätta liksom. Det är därför det känns så här sentimentalt för oss. Och 2013 var vi gjorde en typ spelsamlare. Vi var nästan väg varannan helg. Ja, det var helt sjukt. Vi typ 3-4 samlare på en och samma dag ibland. Och åkte kors och tvärs. Det var skit. Åt ingenting. Nej, vi glömde bort att äta. Vi mådde så dåligt. Nej, men det var sjukt. Det gjorde mycket. Spelsamlarna har varit riktigt roligt faktiskt. Ja, så att Alltså, tack alla som vill lärt känna. Tack alla som har snackat med oss på mässor. Som har kommenterat, som har mejlat oss. Som har... Och samarbete med företag liksom. Ja, allt. Och ser ni oss på mässan, kom fram och snacka med oss. Ja, men precis. Visa vad ni har köpt för dig och vad det kostar. Så är han nöjd. Han kostar det. Och lite hidden gems för Andreas. Ja. Lite rosa spel för mig. Du behöver inte säga mer än så, tror jag. Nej, jag tror inte. Vi avslutar väl med ett klassiskt. Ha det bra. Peace.